Fortsätt in på sannolikhet. Vi har tittat på två händelser. Där sätter man ju upp det i en tabell. Titta på den som heter sannolikhet. Två händelser, om det är det du är ute efter. Nu tänker vi tre händelser eller fler. Mitt exempel kommer vara tre händelser. Och då tänker jag mig att vi går till, precis som tidigare uppgift, att vi har gått till en glasskiosk. De erbjuder två smaker på glass. De erbjuder choklad. Och de erbjuder polkagris. Och då tänker vi så här att jag vill ha bägge de här smakerna. Och jag tar tre kulor. Och då är frågan, hur stor är sannolikheten att jag får smaka av båda sorterna? Jag ska alltså ta tre kulor glass. Då tänker jag så här, då måste jag rita upp ett trädiagram. Och då tänker jag så här, att jag första kulan glass, det sker helt slumpvis, glassen som jag får, är choklad eller så är det polkagris. Andra kulan glass kan, om jag fått choklad i första rundan, så kan det vara choklad i andra kulan. Men det kan också vara polkagris. Har jag fått polkagris första kulan så kan det vara choklad i andra. Det kan vara polka i den andra. Har jag fått choklad i den första och den andra, så i den tredje kulan så kan det ju vara choklad eller polka. Har jag fått choklad i första, polka i andra, så kan det ju vara antingen choklad eller polka i tredje. Har jag fått polka i första, choklad i andra, så kan det vara antingen polka eller choklad i tredje. Och har jag fått polka, polka, så kan det vara choklad alternativt polka. Då har jag ju sammanlagt en händelse, två händelser, tre händelser, fyra, fem, sex, sju, åtta händelser. Åtta olika typer av utfall. Och det kan jag räkna ut genom att det är två händelser, två händelser, två händelser. Det är alltså åtta möjliga utfall. Två gånger två, åtta möjliga utfall finns det. Då ska jag se hur många av dessa utfall ger att jag får en av varje sort. Eller att jag får minst en av varje sort. Detta utfallet här, då får jag ju tre choklad. Och det vill jag ju inte ha. Jag vill ju smaka båda sorterna. Andra utfallet. Ja, här har vi faktiskt. Denna ger ju två choklad, en polka. Då har vi ett sådant utfall. Det. Två. Tre sådana utfall. Fyra. Polka, choklad, choklad. Fem. Polka, polka, choklad. Sex. Men det ger det inte. Då ser vi att sex möjliga utfall, det var ju, om man följer de här uppåt, ger ju att vi får smaka av bägge. Så sannolikheten att jag får smaka av bägge glasserna. P, smaka båda sorter, skriver jag. Det är då sex möjligheter av totalt åtta. Kan jag förkorta till 3/4. Jag kan skriva det 75% om jag vill.